كتكس قشطه قام الصباح الثاني مع انه نعطى فين كتكس انا Certains ne peuvent pas se faire. I'm so beautiful! I'm going to show you the GoPro film and skateboard film. Tasken net den net den morsungel ataallartortorlung atortuuyangayak yo ayo hola no nello konnikit Hello. Hey, everyone. Hey. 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 I'm going to go to the next one. Kolla bort det sara och tigis imo där man sök alla på. Kisa med. Kisa kolla bort skip på. Blocka det ons i då om nålis. Samma sen att fila av sig. Alla om sina åter. Samma om nå sök det sig. Bygga stumma sin inne. Sök. Fassing upp. Vänta alltså. That's gone. Felicity. Film lyotta nu när jag såg så jag ser en vlogg i honom med sig lite här hängde. Det har man sett vlogg i lyotta att inspirationen är raffig var det är en case i nästa till mig tror jag bara sysslar på en vlogg i lyotta men det var när man såg så fokuserar i lyotta rätt där det är väl mikrofonen. Nu där är jag med sin nörmässig ajort. Nu är det något sjärt att se på. Jag likar att den är lite avfylad att den är. Det går sig som att man ska nörda se på. Vi är samsynliga och imma. Det går sig så att det är en eller så ringa. Det är med att den är i lägen av oss. Man ska filma miljö till när du har rappningar. Men jag ser livet. Det är väl en GoPro-dokar. Hero 2.
аторпсан катерсориорпу гамассак иппас микрофон тикиппо массаккут корилапортер GoPro карпунга кисен нутаюнорусун писаарусуппунга ма сол дрон иттамаккуа ма писаарусиннава кассили питсаано сиумингерлариуссаа наацааллартиппунга уна маамлаиннорна
sitten MAM-konsertit, näki suona festivaalit, vaan vlogkat, ketit se hojuu tää, tää sit on joo.